Det är bara skräp med Lasse. Vet du att han inte känner igen dottern våran längre? Han trodde att hon var jag. Lasse ser så liten ut under filten. Hans hud sitter spänd över det magra ansiktet, så han liknar en mumie. Jag ställer mig nära soffan och sträcker mig över Lasses huvud. Fiskar upp en cola. Ljudet får Lasse att öppna ögonen. Hans arm flyger upp från filten och griper tag i min handled. Det gör ont. Lasses hand är som en klo och han skriker. Han skriker och han skriker. Tre ord skriker Lasse. Sökt att det ringer i öronen. Blod i gruset! Han skriker det igen och igen. Blod i gruset! Vet du om Lasse varit med om något? Något hemskt som satt sig som ett minne djupt, djupt ner? Nej, ingenting vet jag om han jag levt ihop med i över 50 år. Ingenting. Det var något fruktansvärt som hände här i bygden 1931. Något som man inte direkt pratar om. Jag vill veta. Veta vad som kan ha hänt med Lasse. Morgon den 13 maj kom pappa från affären. Han var röd i ansiktet och slängde tidningen i köksbordet som om han ville döda dem. Invasion av strejkbrytare i Ådalen igår, stod det. Aldrig har jag sett pappa så rasande. Trots att jag var rädd hade jag smygit ombord och såg det på nära håll. Hur demonstranterna hissade upp strejkbrytarna ur lastrummet och snart stod 6 stycken uppe på däck. 2 av dem hade blod i ansiktet. Du Arlene, känner du någon som heter Nils Stenroth? Varför skulle jag hjälpa någon av er? Varför skulle jag hjälpa dig? Händelserna 1931 har blivit mitt livsprojekt kan man säga. Berätta. När tåget stannade och dörrarna gled upp marscherade soldaterna ut på perrongen. Rakt ut i en folkmassa. Bleka ansikten stirra på dem i mörkret. Gamla och tonåringar. Män och kvinnor. Soldaterna kastade rökgranater genom en lucka i planken. 2 män blev träffade av fosfor från granaterna. Deras kläder började brinna och de stod där som facklor i mörkret. Du tror att du är annorlunda och att du vet allt bara för ni har de där stora bokhyllorna hemma och för att din mamma är lärare. Men du är bara en mobbare som sitter med din fula katt i din gamla by och bara kompis med gamla gubbar och tanter. Du. Jag vet allt det där. Du har redan skrivit det i din bok. Jag hatar dig. Vädret var så vackert när vi började marschera mot Lunde. Marken skakade under alla tusentals fötter. Det kändes som om vi skulle kunna uträtta vad som helst. Halt! Vägen är avstängd! Vi hade sett kamraterna som blivit brända av militärernas granater. Ilska vi kände, alla vi som var där. Blod i gruset! Halt! I lagens namn, stanna! Blod i gruset! Halt! I lagens namn, stanna! Annars skjutes här skarpt. Allt är berättat ska jag skriva ner. För Lasses skull, för Gunvor som väntat så länge på att någon ska lyssna. Och för framtiden. Så att folk inte ska glömma bort att det någonsin hände. Mm.